För att komma runt hela världen så får man ju åka med flygplan. La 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 jätte la jätte la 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 lilla lo la jätte la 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 lilla lo la jätte la jätte lilla la lilla la aha ha ja. Ser du världen, den är som rund fotboll. Men den tar nästan aldrig sluta. La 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 jätte la jätte la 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 lo la jätte la jätte la la inte en dag ja. La jätte la jätte la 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 vida vår. Åh sången. La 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 världen. Nu är äpplena på träden. Och sång och det tar. Och äpplena, de fina på träden, kan du förstå? Och äpplena, de kommer från strå till strå till strå. Nu kommer en vals som du kanske känner igen lite grann, igen lite grann. För nu kommer den, la la la. Tempo, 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 la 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 la. Da, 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 la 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 la. Tempo, rock and roll. Det är det världens fina frukt. Da, di, di, la la. La, di, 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 la la la. La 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 la, la la la. Och det blir mer, nu kommer en annan bil.